Nej, men hej på dig och hjärtligt välkommen till den här delen av kursen som kommer att handla ganska mycket om specialeffekter av olika slag. Idag blir det ganska mycket. Mycket saker som vi ska göra. Vi kommer då exempelvis lära oss hur vi gör för att instansiera spelobjekt i banaren. Vi kommer att ha en, en person som spelar och den här personen ska skjuta iväg ett skott. Och vi behöver då instansiera, det vill säga skapa ett nytt spelobjekt när man trycker på FIRE-knappen. Vi kommer att göra på det sättet att när vi trycker på FIRE-knappen så instanserar vi en kula från ungefär där spelaren befinner sig och kulan skjuter rakt fram så att säga. Så vi kommer att kika på hur vi gör för att instansera sådana här spelobjekt. Vi ska ju skjuta som sagt och eldhastigheten på vårat vapen så att säga den den behöver vi också trilskas lite grann med så det kommer vi också kika på. Vidare så kommer vi att bygga om det hela lite grann istället för att jag som spelare ser till att skapa kulor och jag som spelare räknar min poäng och istället för att lägga all kontrollen hos den som spelar spelet så kommer vi använda oss av en så kallad Game Controller. Det gamekontrollen snarare har till uppgift att göra är att hålla koll på alla de här grejerna. Om jag som spelare vill höja min poäng till exempel så säger jag till den här gamekontrollen att höja min poäng. Om det är en fiende som exploderar så vill jag be gamekontrollen att att göra de förändringarna istället för att jag som spelare ska göra det. Vi kommer att fortsätta lite grann och titta på någonting som heter Start co Vi har ju fiender i vårt spel och de här fienderna vill jag ska ploppa upp med lite jämna tidsintervall. Och då vill jag låta min Game Controller hantera det där. Och det ska hanteras med hjälp av någonting som kallas för Start-Co-Rutin. Som är en, en rutin som helt enkelt ligger nästan vid sidan av spelet och kan anropas och köras när man minst anar det så att säga. Vidare så kommer vi även att titta på det så kallade partikelsystemet idag också. Vi kommer att kika på hur vi kan använda det här partikelsystemet för att göra lite enklare effekter. Vi kommer att göra eld, vi kommer att göra lite explosioner, vi kommer att göra en afterburner på en bil och så vidare. Kommer sen att sammanfoga de här delarna lite grann. För då när, vi, när vi till exempel skjuter någonting in i spelet, att det då blir en explosion där. Så som sagt, idag är det mycket grejer att göra. Så jag tycker vi tar och eh, sätter igång direkt. Nu kör vi!